till en ny video. Idag tänkte jag berätta vad som hände med mig på sjukhuset. Och först och främst, jag åkte in för att jag började blöda jättemycket blod från näsan. Sen fick jag ont i bröstet här ungefär. Och det visade sig att det var en påbörjan till en hjärtinfarkt. Så jag fick hjärt-EKG-övervakning. I 4 dagar hade jag det och det var fan skitjobbigt, för man kunde inte sova, man kunde inte någonting, för det. Man hade sladdar över allt och ja. Sen så upptäckte de att jag hade lunginflammation och då var jag skitorolig och trodde att det var covid-19. Men de gjorde jättemånga tester på mig. Jag vet inte hur många, men det var uppåt 8-9 stycken tester och alla visade negativt och det var inte covid-19. Men jag fick ligga kvar där i alla fall från måndag till tisdag, alltså en vecka och en dag. Det var inte trevligt, för på sjukhuset var det så här att först fick jag gå ut från avdelningen på dagen med personal och så här. Men sen helt plötsligt på kvällen så fick jag inte gå ut, alltså det var bara stopp, nope, more. Och så var det en kille där som jag hamnade lite i bråk, eller vi blev osams, för att han var så hård i tonen och väldigt otrevlig mot mig. Så jag sa ifrån då, ska man vara otrevlig då skriver jag ut mig själv. Men då kom den så här typ överläkare och skulle övertala mig att vara kvar på sjukhuset, vilket han fick mig till att vara kvar då. Men och det var väl bra genom att, som sagt, jag hade lunginflammation och påbörjad hjärtinfarkt. Alltså det var inte, alltså det hade inte startat med hjärtinfarkt, den hade bara alltså påbörjat. Ja, hur fan man förklarar det, jag vet inte, men ni som vet, ni vet. Så det var väl bra för att vara kvar, för jag fick ju antibiotika och det ska man ju ha några dagar, så det var väl bra för min del antar jag att vara kvar. Men att vara på sjukhus en vecka, det var som en, kan man säga, käftsmäll. Det är ju liksom så att man kanske ska börja tänka lite på sin levnadsväg, eller hur säger man? Levnadsstil kanske man säger. Kanske inte vara vaken allt för länge varje dag och sitta uppe och spela och dricka massa jävla cola hela tiden. För det kan nog få en att få högt blodtryck. Jag har ju jättehögt blodtryck nu. Nu på dialysen som jag hade idag, eller ja, idag. Idag när jag spelar in videon, alltså måndag är det. Då hade jag ett blodtryck på typ 180 genom någonting. Jag kan lägga upp en bild här så ni ser. Och man blir riktigt dålig med så högt blodtryck och det vill jag inte bli igen. Så jag kommer inte sända live efter 12 på nätterna någon mer. Eller ja, någon gång kanske det blir, men inte lika mycket som det har varit. Sen så tänkte jag att jag kommer börja så här att angående sätt reagera, så finns det film ända fram till 25 februari. Och jag kommer börja göra så att jag spelar in typ 8 filmer eller något liknande på en helg. Och sen släpper jag dem tisdag, torsdag, tisdag, torsdag, tisdag, torsdag varje månad. Och då blir det som bara en inspelningsdag och så blir det skitbra. Och jag och Nico kommer också spela in tisdag, torsdag. Och vilka dagar jag släpper film, det är oklart med mig och Nico. Det kan bli tisdag, torsdag, kanske onsdag. Även kan det bli en, vad heter det, det kan bli en helgfilm, alltså en lördagsfilm. Och då pratar vi kanske om chilifilmer, alltså sånt som kanske är lite svårare att göra på veckan. I alla fall för min del, och samma, vi
pratar om att göra den här tacofilmen som jag pratade om länge, att köpa ett kilo tacos eller köttfärs och så gör vi tacos på det och så försöker vi köpa upp så mycket som möjligt. Jag vet att vi har sagt att vi har gjort klart där att äta mycket, men just tacos tror jag och Nico ändå kan bli rätt roligt och en bra video. Men om man går tillbaka till sjukhuset, jag hoppar här väldigt mycket, men jag förklarar att man fick inte gå ut från avdelningen och alltså det blev för mig som att sitta i ett jävla fängelse, för att samtidigt förstår jag att man kanske inte kan gå ut och rädda mycket när det är covid-19, men personalen på sjukhuset kan i alla fall hålla en trevlig ton, vilket jag tyckte att han inte gjorde, för han, när han kom in den här killen, då kom han in, ska ta covid-19-test och det är nu, alltså riktigt så här, pang. Och då kände jag så här, varför ska jag göra det när man är otrevlig? Visst, jag kan göra det, absolut, jag har inga problem med det, förutom att jag, alltså jag tycker det är obehagligt och sådär in i näsan och halsen, men jag tycker att personal på en avdelning bör vara trevlig mot dem som ligger inlagd. Så det inte blir sådana missförstånd som det blev nu, tyvärr. Vad ska man säga mer? Sen så tyckte jag att det var som att de höll borta mig från det jag ville veta. Jag frågar varje dag, när får jag veta vad som är för fel på mig? Jag frågar från tisdag när jag börjar känna mig ganska okej. Då frågar jag, vad är det som händer med mig? Ja, men doktorn kommer idag. Och så kom det ingen doktor och så väntade jag till imorgon. Kommer doktorn idag? Ja, han kommer lite senare. Och så kom det ingen doktor. Och så fortsätter det så ända fram till torsdag, tror jag. När jag liksom träffade doktorn i korridoren. Och han säger, jag kommer till dig om 5 minuter. Men han kom inte. Och då var jag ännu mer förbannad och frågade, vad fan är det här? Är det något hemlighetsstämplat eller någonting? För att liksom, jag vill ju veta vad som är för fel på mig. Liksom, och jag är inte intagen på grund av tvång eller någonting, men jag fick inte veta någonting. Så det slutade med att jag satt till på dialysen och då fick jag veta, för då kom den doktorn till mig. Och då berättade hon då det som jag hade då, lunginflammation och så, som sagt, påbörjad hjärtinfarkt. Och efter man får veta sånt så börjar man ju tänka ganska mycket att man kanske ska ändra lite på hur man lever och inte sitta uppe hela nätter och hålla på liksom som man har gjort. Så jag kommer försöka tänka mer på det och ta mig lugnt härdan efter och jag hoppas ni alla andra mår bra och har klarat er från covid-19. Jag har gjort det än så länge och det är någonting som skrämmer mig som fan, det vill man ju inte ha. Alltså helvete, tänk att få covid-19, alltså du är ju bara... Men hur som helst, tumma upp klippet, ha en bra dag, hej då!